då vattnet eller på stiger strömmar in i det. Nu gör vi åskan. Det skulle kunna komma en blixt jag har. Vi ska hoppas emot att jag har vett att komma in. Men här brukar jag inte göra det till maka. Ha en bild. Och här fiskar jag i vattnet. Inte om ni ser den, men här fiskar. Ja, det försvunnit nog just. Det är olika storlekar. Mer och mer hidåt det här. Åskan. Snälla en blixt. Inte på mig. Kom igen nu. Det målrar ju om jag skulle ha sina blixtar då. Hoho. Det var lite kallare och det var varmt idag. 26 grader då. Så sjunkt det till. 22. Ja, jag var ingen action i blixtmässigt nöjt. Men mullrar mycket gör det. Ljudas. Då vet jag, pausa den här filmen och fortsätter sen.